Men hon var ju Sveriges första serietecknare tidigare. De började ganska enkelt med att liksom beskriva en händelse genom att det är två eller tre bilder, och sen blev det fler och fler bilder som kunde ha liksom två sidor med bilder och ett händelseförlopp. Så hon räknas som Sveriges första serietecknare. Det är väl kanske mer nationellt känd. Ja, det är klart folk vet här att hon skapade minnesstugan. Hembygdsgården står ju här. Och det finns ett museum. Men jag tror inte folk i allmänhet känner till. De har hört Ottilia. Och alla skolbarn känner ju till henne, för det är ju skolbarnen som tar ut pristagaren till Ottilia Adelborg-priset. Så att det, på sätt och vis så kommer ju alla i kontakt med det här på något sätt. Det gör de. Men däremot nationellt är hon ju erkänd både som barnboksförfattare, Sveriges första serietecknare, och kanske också för det här. Hennes vuxenböcker är ju inte kända idag, men i tiden var de väldigt välkända, och hon jämförde sig faktiskt med Selma Lagerlöf att beskriva dalakulturen då. Alltså, hon har en viss förmåga att få fram den här rörelsen i sina teckningar. Du ser de här tanterna som går där snabbt, ska de till kyrkan tror jag. Man kör kvalarna här på. Ja, man ser riktigt hur bråttom de har. Hon var ju väldigt duktig tekniska, tycker vi. Och det tyckte Anders Zorn också. Den här gjorde Ottilia i Paris 1886. Anders Zorn var också där i Paris då. Och då hade de den här modellen. Och Zorn har gjort den, han har också tecknat av den här mannen. Men då sa han att Ottilia var Sveriges bästa tekniska. Men han själv var ju den bästa tecknaren förstås då.